att de är bäst med vapen i sin hand. En lycka kan ju bäst för att tyra regimer. Det tycker han är bäst. Militärregimer. De vill bara ha mer, fast de redan har för mycket. Blandas i allt de ser, och det är jävligt mycket. De mördar och de förstör många människoliv. Det våra liv de förstör. Yeah.